arbete. En minut. Ja. Ja, Peter Grönström heter jag då och tränar de här tjejerna. Jag har tränat lag förut. Tränat många, varit många föreningar. Första gången som jag har ett tjejlag. Tränat tjejer tidigare, men jättespännande att träna tjejer. Vad är skillnaden mellan... Jag har fått den frågan 1000 gånger och jag hittar nya saker varje gång, men å andra sidan så om jag får frågan varför skillnad att träna killar så blir det ju samma sak. Så vi är tillbaka på noll. Jag har inte kommit fram till någon skillnad än. Någon stor skillnad. Ja. Inga hormoner eller något sånt som är annorlunda? Hormoner? Ja. Ja, det har ju killar. Det är väl någon kromosom extra för tjejerna eller om det är mindre. Jag kan inte det riktigt. Lite längre. Men lite för lite jävla namma tycker jag det är tjejerna. Just nu har jag kommit på att det är lite mer bitch vill han ha av tjejerna på fotbollsplanen. Killarna kan vara sur. Pip, pip, pip. Ja, det är det. Nej, jag tycker. Vi är lite mesiga. Ja, ibland kan det vara. Ja. Mm. Ja, ska vi ta tillbaka de lite mer oseriösa frågorna då? De är ju fina. Ja. Det är sånt som alla borde få veta. Eller hur? Ja. Ja. Ja, Peter, vad har du för favoritfilm? Favoritfilm? Bra att du frågar. Cinema Paradiso. Och den handlar om? Det handlar om en maskinist på en biograf. En mycket bra film. Lätt spännande. Ja. När någon... gjordes den? Ja, den är inte så gammal som den kanske någon gång... Jag vet inte hur gammal den är, men tidigt 80-tal. Och vem har huvudrollen? Ja, det kommer jag inte ihåg. Det är relativt okänt. Jaså. Jag har musiken då, hur är det med den? Musiken? Mm. Spelas utav glädje. Mm. Musik, jag är en blueskille och rock. Deep Purple och gamla Deep Purple gillar jag. Du kan inte dra en liten trudelutt. Nej, det kommer vara dåligt med det. Men jag gillar Deep Purple som sagt och Pink Floyd och sådana grupper. Är det så? The Wall? Vad säger du? Ja, The Wall, det spelar jag på min ringsignal, min sambo ringer. Hon är ju lärare. Ja. We don't need no teacher. Jag tycker det är ganska bra. Vars jobbar frugan då? Ja, hon är lärare, hon är specialpedagog. Om du ska säga 3 egenskaper hos en människa som du uppskattar utanför planen, vad skulle du säga då? Jag skulle vilja säga att man är väldigt ärlig och att man är väldigt rättvis och att man är väldigt ödmjuk. Skulle du kalla dig själv det? Nej, det vet jag inte. Okej. Okay. Men vad är du för en reporter? Ja, men jag säger att du kommer på bättre frågor än mig bara. Jag var inte så bra på det här. Ska du lägga ner? Han har fler. Lägg så fort.